Julia Bajceva från Bulgarien. Hon var trea i världskuppen i Bryssel för 14 dagar sedan. Där Skaldina vann. Ja, där ser man mer glädje i ansiktet. Det är också fantastiskt hur hon kan utnyttja musiken här. För det är också ett moment som domarna tittar på. Det är sambandet musik-rörelse. Och det är en stor musik och hon gör mycket utav det.